Åh oh, nej. Okej, okej. Men kan du gå bredvid mig då? Kom. Men sluta nu. Men sluta du. Du kan inte vara mig. Jag visste det här. Snälla kan du. Snälla. Gå tillsammans bara. Jag går med dig. Nej, det gör du inte alls. Åh oh, nej. Det är öppet här. Nej. Varför går man här? Det droppar. Det lik. På dörrar.